God afton, här är Aktuellt onsdag. Jag heter Kurt Aronsson och är er nya nyhetsuppläsare här på Aktuellt. Och vi börjar med Sverige. Att Aktuellt fått en ny nyhetsuppläsare, Kurt Aronsson, får idag stor uppmärksamhet i svensk media. Nytt ansikte i Aktuellt skriver bland annat tidningen Expressen med stor bild på Kurt Aronsson. Bildtexten lyder: TV-Aktuellts nya ansikte, Kurt Aronsson. Västtyskland. Att svenska Aktuellt fått en ny nyhetsuppläsare kommenteras mycket sparsamt i västtyska tidningar. Inte ens Frankfurter Allgemeine, som är Västtysklands mest internationella tidning, tar upp händelsen överhuvudtaget. Storbritannien. Engelska tidningar förtiger helt att svenska TV-Aktuellt fått ett nytt ansikte, Kurt Aronsson. Vi går över och får en kommentar ifrån London.